Ja, nu verkar han ju betydligt mer trängd än han var för en vecka sedan. Han är ju väldigt upptagen av sig själv. Det är ju han som är föremål. Han utsätts just nu för en stor oförrätt, va? Att Madsen inte gillar det, det är väl snarast då en guldstjärna till åklagaren. Men åklagarens problem är ett annat, va? Han har ingen sån där enkelt och entydigt bevis som kopplar Madsen till den här gärningen. Som engelska så säger man är smoking gun, va? Men det har han inte. Utan han försöker summera alla de här enskildheterna som sammantagna kommer att fälla honom. Men det är inte givet. Utgången är inte given. De här filmerna som visades upp här under i rättssalen, hur graverande är de för Madsen? Ja, de är till att börja med såna här filmer som det märker jag när de visas att den enda som tittar på dem, det är jag, va. För jag har ju tittat på åtskilliga sådana där. Men jag ser ju folk omkring mig. De får ju verkligen djupandas och titta bort, va. Och Madsens förklaringar där till varför tittar han på sånt och jag... Han vill då, det var ett sätt för honom att känna empati med de kvinnliga offren. Och det vill jag nog påstå att det är en omväg som ingen ute i det syftet skulle ta. Va? För det skulle de inte orka med. Va?